Jag ska förklara vad som hände. Tänk dig ett fantastiskt och intresseväckande stånd precis här. Varför ska jag tänka mig det? Fred tyckte att det skulle vara ett bra sätt att få fart på verksamheten. Precis så kände jag också. Ursäkta mig, jag försöker förklara här. Hur som helst, det var en kö med framtida kunder som sträckte sig härifrån ända bort till den väldigt illa omtyckta getbalansen. Då ändrade himlen färg och luften luktade som popcorn! Kommer strax! Nej, det var inte riktigt som popcorn. Det var mer som propen. Och döma av spårmängderna av propenglykol saknar den som ligger bakom detta helt klart fantasi. Så, vi kan anta att deras tekniker kommer att vara primitiva. Och eftersom eteriska torpeder faktiskt inte existerar, letar vi efter någon form av detonationsanordning som utlöstes med en fjärrkontroll. Vad smart! Ja visst, det där visste vi redan. Att skapa monster är kanske ditt livsverk, men att fånga dem är vårt. Så var snäll och lita på vår arbetsprocess. Okej, vad var jag? Ett ögonblick. Vad är det här? Det där är bara vår gästbok som folk kan skriva i om de har några mysterier som vi ska lösa. Konstigt att vi inte såg det där förut. Är det där namnet något du känner igen? Nej. Vem det än är så är den där Nefario en viktig ledtråd. Vi är tillbaka. Vad har vi missat? Har ni löst fallet?